Dag Varghusen fick på ett ganska originellt sätt via Ante kontakt med UFO-kvinnan Jenny. Jag fick en bok i julklapp av min dotter Madeleine i oktober förra året. Och jag läste den när jag kom till mitt hus i Spanien. Och den gjorde så kraftigt intryck på mig att jag insåg att den här boken är ingen som jag bara läser och ställer tillbaka bokhyllan. Antingen tror jag på den och då måste jag göra någonting. Eller också tror jag inte på den och då kan jag glömma bort den. Men det var ju sensationella nyheter i boken för mig. Jag har aldrig läst något om UFO, jag kan ingenting på området. Så jag läste boken igen. Och när jag då läste den igen så läste jag den på det sättet att jag försökte analysera författaren bakom orden. Och jag bildade min uppfattning om Ante. En tillbakadragen man, en enkel man, en man som verkar stå vid sitt ord, pålitlig. Inte en man som slår sig för sitt bröst och säger här kommer jag vill ha uppmärksamhet, jag vill gå ut i pressen. Utan en man som var motsatsen. Då beslöt jag mig för att ringa till Ante. Och det ledde till fler samtal. Det var en trevlig person. En vacker dag så frågade jag Ante: har du någonting emot om jag skickar ett brev till dig som du lämnar över till Jenny? Nej visst, säger Ante, men jag kan inte garantera om att du får något svar. Så jag skickade brevet och fick svar. 3 dagar senare hade jag mitt första svar. Och fram till nu så har jag fått 2 brev. Jag har skickat 3 själv. Kan du läsa någonting ur breven från Jenny? Ja, det kan jag göra. Det skulle väl i så fall vara kanske Jennys kärleksbudskap till oss jordmänniskor. Jenny uttrycker sig mycket vackert här. Jag känner att hennes hjärta svallar över när hon skriver de orden som jag tänkte läsa då. Jenny och hennes folk är bekymrade över oss jordmänniskor och det sätt som vi missbrukar vår planet på och det sätt som vi behandlar varandra på. Här har vi det. Genom hela ert liv löper en tråd som kallas kärlek. Kommer ni utanför denna tråd eller missbrukar dess mening finns det tyvärr inget hopp för er fortsatta existens. Men däremot, när ni lärt er vad kärlek egentligen innebär kan ni ta nästa steg. Allra först måste ni lära er att älska era medmänniskor och allt levande, ja, hela er planet. Kan ni inte klara av detta så är än en gång allt hopp ute. Men vad gör ni? Jo, ni missbrukar ett av de viktigaste budorden i universum. Ni krigar för vinnings skull. Ni torterar och lemlästar er nästa. Ni misshushållar med den enda natur ni har. Ni förpestar hela er atmosfär med allt vad gift ni kan uppbringa. Och varför? Jo, för något så ynkligt som pengar och makt. Det finns många existenser i universum, men ingen av dem har sjunkit så lågt att de ens skulle försöka att skada någon annan för egen vinnings skull. Vad tror ni era barn och barnbarn ska leva av när hela er planet är förstörd
av pengar och makt. Nej, de skulle förbanna vad ni gjort. De måste få en chans att överleva i en ren och vacker värld. Och handen på hjärtat, skulle det inte vara en större glädje att få lämna över en välmående planet till era efterkommande än en enda stor sophög? Det går faktiskt att leva lite enklare. Tro mig, jag vet.